Läkaren sa att mitt hjärta var helt slut. Jag vet inte varför jag bestämde mig för att återvända till min barndomsby. Ibland så gör man saker man inte själv förstår. Daniel Darius! Tänk om man skulle ha en konsert här i byn. Vi har ju inte sett en taxi här i byn sen. Ja, vi har nog fan aldrig sett en taxi. Jag visste att du skulle komma. Alla måste ju äta. En ny kantorstik, så roligt! Och jag drömde att han skulle komma. Tänk om kyrkoheden skulle se oss nu. Ljusåkers första ormgrop. Sådana som du hör inte hemma här. Alla sinnen är förenade. Det är det som är den stora hemligheten. Den här sången, den har jag skrivit till dig, Gabriella. Vad är det du vill att jag ska säga? De tre orden. I 35 år har han hållit på! Hela jävla skolan var blågane! Ingen kan lära sig att cykla själv! Du ska fan inte tro att du är mer än mig! Jag vill ju bara få vara den jag är! Tror du på änglar? Varför kom du hit? Hur gammal kan en fågel bli? Du måste leva, Daniel. Vi behöver dig. Jag kan säga det nu.